Det är ju fantastiskt. Ja. Hej och välkomna. Jag tänkte att jag skulle använda lite av överskottsfärgen här igen. Jag har ju de här svarta dukarna. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med dem. De är inte de bästa att måla på, tycker jag inte. Alldeles för lätta att färgen inte tar sig ordentligt. Ska vi bara se till att sprida ut färgen över duken. Det är alltså redan färdigblandade färg som jag har sedan tidigare. Hoppas ni har en bra dag. Jag skulle försöka på att göra en sån här liten minimalistisk utblåsning blomma. Vi får se. Sista veckan på semestern. Vardagen börjar närma sig. Gött, här har vi duttat ut alltihopa så långt det går. Verkar som det täckte där i alla fall. Så. Då har vi lite papper här och torkar. Vi tar börja med lite vitt. Kan ta här också. Var det en ny idé som kom i huvudet här? Det var inte så jag hade tänkt från första början. Vi ska se vad det här leder till. Lite lila och det här ska vara guld. Ibland brukar jag slå i metallfärg. Jag tycker att det generellt sett ger bättre lyster. Inte riktigt samma tjocklek på färgerna. Och så kladdar jag. Gör ingenting det här med. Vi ser. Vad ska jag börja? Ska jag börja bara där? Jag lägger lite svart i den här kanske. Oj, gul också. Vi tar den med. Så, vi ska börja med mig och börja på det här huset.
Det var dåligt, men de blev väldigt svarta. Det är lite risk där att vi... Ja, vi gör det här. Men... Som jag har en liten buttert. Vi tar väl den här. En liten trasig pin. Men den här kan bli rätt kul, tror jag. Vi ser om vi vill ha den här. Välja. Givetvis måste man dricka lite kaffe också.
ballong med vatten. Jag gör alltså att jag duttar i mitten här och dels får man bort lite extra färg som har satt sig och så får man sådana här härliga små avtryck. Torkar vi av med här. Den är ganska mörk. Man kanske kan. Där fick vi lite färg. Så. Torka av det. Så vi kan lyfta lite mer. Det är tveksamt om man ska Vi ska låta det vara så här. Och jag hoppas att ni ser hur den blir. Så här. Så tar vi den sen när den har torkat.